Inga sakpolitiska nyheter har ju läckt ut från regeringsförhandlingarna, men en viktig knäckfråga som partierna nu diskuterar, det är om Sverige i fortsättningen ska lägga 1% av bruttonationalinkomsten, BNI, på bistånd. Det har Sverige gjort i många år. Moderaterna vill se en sänkning av biståndet till 0,7% av BNI och Sverigedemokraterna vill halvera biståndet. Men Liberalerna och Kristdemokraterna håller emot. Biståndet är nämligen en hjärtefråga för båda partierna och att backa från 1%-regeln, ja, det skulle svida rejält. Debatten om det svenska biståndet är stekhet just nu och traditionen att hjälpa fattiga länder långt bort, ja, den är lång. Det svenska biståndet har varit framträdande genom åren, från början ofta genom frivilliga organisationer, men på 60-talet började statliga insatser dominera. Om vi ska satsa på Kuba, i vilken form skulle det svenska biståndet gå ut? Det var nog på skolområdet och det gällde uppbyggnad av hälso- och sjukvården. Det handlar inte bara om att bekämpa fattigdom utan även om att stötta demokratin och frihetsrörelser, som att aktivt stödja vuxenundervisning i Tanzania. It was decided to ship 1000 tons of paper from Sweden for the printing of textbooks and the like for your program. Välkommet har det varit, men också omdebatterat, om biståndet verkligen gjort någon skillnad och om det hamnat på rätt plats. Trots Vietnams fortsatta ockupation av Kampuchea så fortsätter svensk socialdemokrati att vilja förse Vietnam med dessa stora summor biståndsmedel. Men glöm inte av, herr talman, mina damer och herrar, att vi trots allt när vi ger svensk bistånd inte ger det till regeringar, utan vi ger det till människor. I Sverige har vi haft som mål att 1% av vår bruttonationalinkomst ska gå till bistånd. Det har vi oftast uppnått sedan mitten på 70-talet och det gör att vi som biståndsgivare legat i världstopp. Huvudsakligen består det internationella biståndet av utvecklingssamarbete och humanitärt bistånd. Totalt uppgår biståndsramen till 57 miljarder kronor i år. Det tycker både Moderaterna och Sverigedemokraterna är för mycket. Moderaterna vill spara runt 20 och Sverigedemokraterna 30 miljarder på biståndet. Men hur ska det gå om vare sig Liberalerna eller Kristdemokraterna vill det? Säger man nej till mina finansieringsförslag, det får man ju göra, men då faller ju bollen tillbaka, då får man ju presentera egna finansieringsförslag så att säga. Så finns det ju två stora partier som är dominerande, som har samma syn i den här frågan och tycker att det är naturligt att de små partierna får lyssna på de stora partierna. Och kanske i alla fall Kristdemokraternas partiledare är beredd att backa. I SVTs utfrågning inför valet svarar hon så här på om biståndsbudgeten ska minska. Jag är övertygad om att det här kommer att bli en budgetförhandling efter valet. Och då får vi se vad vi kommer överens om. Jag är en pragmatisk kommunpolitiker i grund och botten och har ju andra frågor som jag vill få igenom också. Kommer KD och L att vika ner sig eller blir 1%-målet kvar? Argumenten för och emot ska vi debattera nu med före detta riksdagsledamöterna. Moderaten Hanif Bali och kristdemokraten Lars Adaktusson. Mycket välkomna båda två. Tack så mycket. Ni står precis som era partier på helt olika linjer här i biståndsfrågan. Du, Hanif Bali, vill att Moderaterna överger 1%-målet, att vi i Sverige ska göra det. Absolut. Varför då? Därför det är helt orimligt att ha en politik som säger att en viss andel av bruttoinkomsten ska gå till utlandet. Alltså, även också till och med när man gör skattesänkningar i Sverige leder till att en allt större andel av våra skattemedel går till utlandet. Och därutöver så går det till projekt i utlandet som vi inte har så himla bra koll på och som vi vet inte ger så himla stor effekt heller. Alltså, man brukar säga att bistånd, det är att man tar pengar från fattiga människor i rika länder och ger till rika människor i fattiga länder. Det är ungefär så det är uppbyggt. Och det är alldeles uppenbart att det inte är ändamålsenligt. Vi har stora behov som vi behöver fylla här i Sverige och då gäller det att finansiera det. Vi har stora behov också på grund av att vi har tagit emot så mycket människor från fattiga länder. Och vi har behöver satsningar på skolan, vi behöver satsningar på polisen, vi behöver satsningar på socialtjänst, vi behöver satsningar brett, även på industrin, energi, försvaret. Punkt efter punkt så har vi brist på resurser och då är det faktiskt rimligt att titta sig om och se var kan man tjäna pengar. Ja, kanske lite mindre pengar till ett par ganska korrupta diktaturer är ett rimligt ställe att skära ner på. Lars Adaktusson, du tycker ju att det är en bra princip det här med 1%-målet. Varför det?
Först vill jag säga att vi har 700 miljoner människor idag som lever i extrem fattigdom i världen. Den gruppen har ökat med 100 miljoner på grund av pandemin. En direkt koppling. Vi har 100 miljoner människor, lika många, som är på flykt i världen. Med all respekt så tycker jag att tidpunkten för att rusta ner det svenska biståndet kan inte vara sämre än just nu. Det är så här att i andra änden av de besparingsförslag som Moderaterna har och som Sverigedemokraterna har så finns det behövande människor. Där finns de traumatiserade barnen från kriget i Jemen, kriget i Syrien. Där finns flickorna, kvinnorna i Afghanistan som bokstavligen är utsatta för dagliga hot för sin existens av talibanregimen. Där finns familjerna i Afrika som inte längre har mat att sätta på bordet på grund av livsmedelskrisen. I det läget så är det självklart att vi måste ta vårt ansvar. Humanitet, medmänsklighet är någonting som tillför ett samhälle goda värden och det ska vi slå vakt om. Mm, Hanif Bali, det finns barn i Jemen som behöver de här pengarna. Det är mycket mer allvarligt så att det finns barn i Jemen, men det är ju de stora pengarna går inte till katastrofbistånd. Det är ju en myt som glas. De stora pengarna går till ganska fattiga länder och så går det till organisationer i de fattiga länderna där man tar ganska stor andel och skimmar de pengarna. Alltså det har vi kunnat se när det har varit skandal på skandal där man upptäcker att mycket av biståndet försvinner och faktiskt tillkommer inte till de allra fattigaste. Därutöver så vet vi att bistånd är en väldigt dålig metod att fattigdomsbekämpa. Det är bra för katastrofer. Jag håller helt med dig. Är det en svältkatastrof, är det en akut katastrof, då är det viktigt att vi tillför medel och hjälper till med det. Men när det kommer till utvecklingsbistånd så vet vi att biståndet funkar inte. I det här inslaget här så tog man Tanzania som exempel. På 70-talet hade Sydkorea och Tanzania samma BNP per capita. En valde biståndets väg, Tanzania, medan Sydkorea valde handelns väg. Och det är alldeles uppenbart vilken som var den bästa vägen. Det är inget land som har tagit sig ut ur fattigdom på grund av det. Vi diskuterar olika saker. Du och jag är överens om att handeln är kanske det mest effektiva, frihandel är det mest effektiva sättet att bygga upp en levnadsstandard i ett fattigt land. Vi är också överens om att det svenska biståndet har stora brister, oerhört stora brister. Jag har varit en av de riksdagsledamöter, tror jag, den gångna mandatperioden som har kritiserat regeringen mest för bistånd som inte når fram. Så i de här delarna är vi helt överens och jag tror att en viktig uppgift, kanske den viktigaste uppgiften på det här området för en ny regering blir att effektivisera och revidera biståndet. Och det här är ju den viktiga frågan. Varför ska vi ta från de allra fattigaste för att finansiera vår egen välfärd? Vi har förutsättningar ekonomiskt och i alla andra avseenden att både ta hand om dem i vårt land som behöver vår hjälp och stöd och bevara 1%-målet. Det stämmer ju inte. Vi har ju brist på resurser i Sverige. Det räcker med att läsa de budgetförslagen som vi har lagt och som Kristdemokraterna har lagt. Att det saknas medel. Och ja, då är det viktigt. Och pengarna tas ju inte från fattiga människor. Utan vad man gör är ju att man tar ju skattemedel från fattiga svenskar. Och sen skickar man det utomlands till projekt med tvivelaktiga resultat. Och det är det som är det orimliga. Och därutöver så har man ju bestämt att det just ska vara 1% av BNP. Eller BNI som ska vara. Varför det? Varför inte bara säga, det här vill vi uppnå, hur mycket pengar behövs det för att uppnå det? Istället för att ha någon form av tionde kollekt som i någon kyrka. Därför och kanske det är det svaret. Därför att det är ett mått på humanitet, det är ett mått på medmänsklighet. Det är ju det som är grunden. Och får jag bara säga också att 6 av 8 partier i riksdagen står bakom 1%-målet. Det här är problemet med den svenska självbilden. Sverige är enda landet som ger så mycket i BNP. Är vi det enda humana landet? Är vi det enda landet med någon form av anständighet? Det är ju en helt bizarr självbild. Norge ger mer än oss. Luxemburg ger mer än oss. Det finns ett antal länder som är jättefina länder. Det här är en bra och het debatt. Men jag vill bara fråga er, hur tror ni att det kommer sluta i regeringsförhandlingarna, Lars Adaktusson?
Sverige behöver ett regeringsskifte, demokratin behöver skifte vid makten. Ja, men biståndet, och, kommer KD och alla när det gäller biståndet så hoppas och tror jag att vi kommer att vinna den... Bush lät inte så himla övertygad. Biståndet beslutades ju av riksdagen 1968. Det infördes i praktiken 1991 av Alf Svensson när han var biståndsminister. Mm. För detta finns det en stor stolthet, det finns en tacksamhet i Kristdemokraterna, och jag tror att vi kommer att bygga på det framöver kommer också. Kommer 1%-målet att bli kvar, tror du? Jag hoppas inte det. Men det är inte heller en slump att Kristdemokraterna brinner väldigt mycket för det här. Alltså, de frikyrkliga rörelserna har ungefär 70 miljoner kronor de plockar ut årligen. Men du tror inte att 1%-målet blir kvar? Jag hoppas inte det. Du hoppas inte det. Tack så mycket, Lars. Tack så mycket, Hanif Bali, för att ni kom hit.